Hej och god morgon, ny dag, ny vlogg. Idag ska jag cykla distans. Men först ska jag få med mig mina kläder till jobbet också. Det blir nämligen så konstig stämning på jobbet om jag kommer dit och har cykelkläder på mig hela dagen. Så jag brukar försöka smälta in i mängden med de andra och ha sådana där vanliga kläder på mig. Men nu sticker vi. Hej! Ja, hej igen. Nu är det dags för mig att cykla lite distans. Står 4 timmar på träningsprogrammet. Jag cyklade hit till jobbet i morse. Fick ihop 1 timme och 15 där. Så egentligen behöver jag bara köra 2:45 till nu då. Samtidigt så tycker jag att distans ska vara minst 3 timmar. Så att det kan bli lite längre än 2:45 helt enkelt. Det är kallt ute också. -8 just nu. Inom ett par timmar är det nog -10. Så eventuellt avslutar jag rundan inomhus. Om jag börjar frysa. Men jag har i alla fall förberett mig för att inte frysa. Så jag tänkte visa lite grann vad jag har för kläder när det är kallt som det är idag. Häng med får ni se. Eller häng med. Nu ska ni få se vad jag har med mig. Om vi börjar från början då. Skor och hjälm har jag ju. Jag har inga vinterskor. Jag vet inte om jag skulle behöva det kanske. Men jag kör med vanliga sommarskor. Sen har jag ett par långa strumpor som går upp och täcker varorna. Det är faktiskt väldigt skönt, tycker jag, när det är kallt, att ha någonting som går upp en bit och täcker också vaderna. Sen har jag en flossad cykelbyxa som är lite varmare än en vanlig cykelbyxa. På det har jag ett par långa vintertights. Jag gillar bara ett lager över knäna, så jag kör bara med det där faktiskt på benen. Sen har jag ett underställ, mycket skönt. Jag har en vanlig cykeltröja, kortärmad. Jag har också en långärmad cykeltröja, vinterjacka helt enkelt. Om jag skulle börja frysa och tycka det där är kallt så har jag också med mig en regn- och vindjacka så här. Funkar skitbra, tar bort lite vind. På fötterna har jag också skoöverdrag och när det är kallt då blir det med sådana här regnöverdrag. Utanpå dem har jag också Grip Grabs vinterskoöverdrag. Förutom hjälm så har jag också Grip Grabs varmaste mössa på mig. Händerna skyddar jag bäst genom att ha ett par tunna vantar. Med ett par tjocka vinterlobstervantar över. Det brukar funka bra. Oj, så det brukar jag ha på mig. Ja, då är det bara att klä på sig allt då. Sådär ja, det gick ju snabbt. Nu kör vi. Buff, jag skulle såklart haft en buff också, att jag glömde den. Nu får jag klara mig utan. En buff är skönt att ha runt halsen, upp över käken, hakan, kinderna. Får hålla lite värme där också. Men som sagt, är man utan så får man klara sig utan. Det är bara att bita ihop. Dags att besegra både mörker och kyla nu. Då ser jag hur det går. Det blir säkert toppenkul. Häng med! Ungefär en timme in i passet. -15,4 just nu. Så det är ju kallt där. Men än så länge är klar, men det är ganska bra. Det blir lite kylt om fingrar och lite tår också. Men skorna sitter så lösa som de bara kan. Så jag vickar på tårna ibland och vickar på händerna, fingrarna. Och står upp och sitter lite grann också för att aktivera överkroppen mer än normalt. Så jag tuffar på helt enkelt.
apropå tuffa på, så åker jag just nu på banvallen mellan Ornäs och Källviken. Jag har hittills cyklat från Borlänge till Torsång till Ornäs. Men jag själv mot Skaran och Källviken. En anledning till att vi kom tidigt och cyklade idag var ju för att det här med mat också. Lunch vid 1 och sen hinner hem och käka middag i tid, men nu kommer jag till sent så det blev ju ingen middag i tid. Så jag ska unna mig en powerbar. Det ska jag äta nu så jag står mig till när jag kommer hem. Två timmars rapporten. Det blev kallt om händerna. Så jag försökte hålla dem i liv så gott jag kunde och så kom den här jackan som jag har med mig. Vilket faktiskt hjälpte väldigt mycket, så nu är det rätt gött om händerna. Min Garmin visar ändå minus 16,5. Så det är ju jättekallt, men det går faktiskt bra. Jag har fått åka på lite vägar med lägre hastighet också. Det är bra att välja sånt med mycket rullmotstånd och lite fartvind när det är så kallt. Så än så länge går det bra. Jag siktar på att få upp de här 3 timmarna utomhus i alla fall. Så ja, so far so good. En timme kvar då. Det är bara nöta på. Timmarna ska in i boken. 2000 minuter per månad, ni vet. Håller jag det här, så håller jag träningsprogrammet, så ska det bli 2000 minuter i januari. Trots ett par sjukdagar, eller 5. Tempen är på 17,5 minus. Det första är ju bra kläder. Det måste man ha. Ett annat tips är att ta på sig skorna så löst man bara kan. Så man har lite rörelsefrihet för tårna. Så man kan vicka på dem. Sen välj vägar som går lite långsammare. Alltså åk inte ute på en snabb väg, utan ta lite långsammare väg med mer rullmotstånd. Så, får ner fartvinden. Håller värmen bättre. Blir det kall, öka intensiteten. Ganska enkelt. Högre intensitet, mer värme. Spurta någon gång om du vill få igång kroppen igen. Stå upp och cykla också. Aktivera överkroppen. Vilket också gör att du håller lite varmare. Så du är hemma. Tack för idag. Vi ses snart igen, hoppas jag. Ciao.